Den tekniska utvecklingen gör att relationen mellan personer med kroniska sjukdomar och vården idag kan ske på flera olika sätt. Till exempel genom hemmonitorering och stöd i egenvård med digitala produkter och tjänster. I dagens seminarium välkomnar jag Andreas Namschlauer, affärsutvecklare på Stockholm Science City. Du har även ingått i projektet Ordnat införande av digitala produkter och tjänster. Ett projekt som bland annat analyserat behovet av tydligare spelregler och samordning av krav. Nu har projektet släppt en rapport med rubriken Vårderbjudande med digitala tjänster för ordinerad egenvård och hemmonitorering. Rapporten är en nulägesbeskrivning och analys av läget i Sverige idag. Vad jag förstår har allt fler vårdgivare från olika vårdnivåer kan erbjuda digitala vårdtjänster till personer med kroniska sjukdomar. Det här gäller både privata och offentliga aktörer. Det är en spännande utveckling som vi gärna vill höra mer om. Välkommen Andreas! Tack så mycket Malin! Ja, idag ska jag just prata lite mer om den här typen av tjänster för ordinerad egenvård och för hemmonitorering. Och det här är ju digitala tjänster där som har en väldigt stor potential att både spara på resurser och att höja kvaliteten i vården. Och det finns flera studier som visar på att rätt använda på rätt sätt och i rätt sammanhang så kan den här typen av digitala tjänster både ge ökat engagemang hos patienter och det kan minska behovet av reguljär vård och även akuta vårdinsatser. Så att precis som du sa Malin, jag arbetar på en stiftelse som heter Stockholm Science City Foundation och vi är en av fyra stycken samarbetspartners i det här projektet som heter Ordnat införande av digitala produkter och tjänster. Treårigt projekt som nu är inne på slutfasen och syftet är att underlätta införandet av digitala produkter och tjänster i svensk hälso- och sjukvård och därmed bidra till ökad tillväxt hos små och medelstora företag och bidra till Vision e-hälsa 2025. Och vi har delar av finansiering från EU genom Tillväxtverket och de andra parterna som deltar är Uppsala Bio, Region Norrbotten och Sveriges kommuner och landsting, SKL. Och det som jag ska berätta om idag, det finns beskrivet i den här tredje rapporten från det här projektet som vi lanserade här för några veckor sedan. Och det handlar just om läget i Sverige idag. Hur ser det ut hos leverantörer? Hur ser det ut hos vårdgivare? Vilka tjänster finns att tillgå idag hos både från den offentliga vården och från privata vårdgivare? Och hur ser regionernas planer ut för framtiden? I rapporten beskriver några olika exempel med avseende på innehåll och affärsutlägg och upplägg. Och sen så gör vi också en analys där vi lyfter en del frågor som vi tycker behöver adresseras för att föra det här området framåt. Men om vi börjar att titta mer på digitala produkter och tjänster och vilken typ av avgränsning vi har gjort i det här arbetet och i det här projektet i stort. Man kan ju... Det är en väldigt bred flora av digitala produkter och tjänster som finns för hälso- och sjukvård och för hälsa. Och man kan ju dela in det på lite olika sätt. Man kan titta till exempel på vem som använder dem. Och om det är vårdgivare eller privatpersoner, patienter, båda två. I det här projektet, i det här arbetet har vi valt att inte titta på de interna systemen som används bara av vårdgivare som till exempel journalsystem, system för bildanalys och så vidare. Och inte heller på fristående friskvårdsprodukter som det står fritt för vem som helst att ladda ner och använda. Utan istället det som finns här i mitten, det är produkter som har ett användargränssnitt mot patienter. Men som också har en koppling till vården, antingen att det utbyter data eller att det är ordinerat av vården. Och här faller ju det här in, det som handlar om ordinerad egenvård och hemmonitorering. Vi börjar med att titta lite på regionernas planer. Här har vi genomfört intervjuer med representanter från samtliga 21 regioner. Just för att se var de står i en
hypotetisk införandetrappa. Där målet är breddinförande av den här typen av digitala tjänster. Och när jag säger breddinförande, då menar jag alltså att det är en digital tjänst av den typ vi har pratat om, som erbjuds för en patientgrupp inom hela regionen. Och vad vi kan se är att idag så befinner sig regionerna på steg 1 och 2 i den här trappan. Alla regioner har tagit fram en digitaliseringsstrategi som inkluderar digitala tjänster för egenvård och hemmonitorering. Ungefär en tredjedel av regionerna har dessutom en handlingsplan kopplat till den här strategin. Några regioner har tillsatt en multikompetent grupp som arbetar med digitala tjänster. Och då handlar det alltså om att man har en arbetsgrupp som tar ett helhetsgrepp regionalt. Och där det finns kompetenser inom juridik, inom ekonomi, inom den kliniska verksamheten, inom IT. Alltså alla olika aspekter som behövs för att förstå sig på den här typen av produkter och se hur man kan införa dem på bästa sätt. Vad vi ser är att det pågår väldigt många piloter, men det saknas ännu så länge beslut om regionalt breddinförande. Vad jag kan säga är att här under hösten har det hänt en del saker, bland annat region Jämtland Härjedalen har alldeles nyligen slutfört en upphandling för hemmonitorering. Och den grundar sig på en pilot som är gjord med blodtryckspatienter. Även Region Östergötland har tagit de första stegen i en upphandling med siktet inställt på ett breddinförande. Vad är det då som hindrar att regionerna kommer vidare och steppar upp längs den här trappan? Ja, vi ser ju att det är ju i mångt och mycket samma typ av problem som man brottas med. Och vad som efterfrågas ofta är ett starkare nationellt stöd, en starkare nationell samverkan också. Här är några av de punkter som många regioner för upp. Det handlar om stöd då från nationella aktörer, och det är då rekommendationer kring ersättningsmodeller, klargörande av juridiska förutsättningar och vad som gäller kring informationssäkerhet. Det är ett väldigt vanligt problem. Vi har våra lagar och regler, men de kan tolkas på flera olika sätt, och de tolkas också på olika sätt ute i regionerna, och det här är något som regionerna brottas mycket med. Den nationella infrastrukturen och tekniska förutsättningar, till exempel för att utbyta data mellan regionens kärnsystem och de digitala tjänsterna, är någonting som behöver komma på plats. Diskussioner och möjligheter för nationell upphandling. Ja, är det rimligt att vissa typer av infrastruktur eller tjänster upphandlas nationellt eller i samverkan mellan flera regioner? Gemensamma checklister för införande skulle underlätta mycket. Och att man tydliggör de nationella aktörernas roller och ansvar. Alltså de olika myndigheter som är relevanta för digitalisering. Vad är deras roll och ansvar? Nu ska vi gå vidare och titta lite på hur vårderbjudanden som finns idag i Sverige ser ut. De som kommer både från privata och offentliga vårdgivare och riktar sig till patienter i första hand med kroniska sjukdomar. Och vad vi kan se till att börja med är att de kommer från flera olika aktörer. Från offentliga vårdgivare så kan det komma både från sjukhusnivån och från primärvårdsnivån. Och sen har vi också de privata vårdgivarna som kommer med allt flera erbjudanden om digitala tjänster som riktar sig till kroniker. Om vi börjar med att titta just på de privata vårdgivarnas erbjudanden så ser vi nu att det finns digitala tjänster för en rad olika patientgrupper. Här är några exempel. Vi har till exempel blodtryck, hjärtarytmier, artros och astma. Och det vi ser själva affärsupplägget och hur de får den här tjänsten betald, det varierar en del. Det kan vara både att patienten får betala ur egen ficka, antingen direkt eller genom en privat sjukvårdsförsäkring. Men vad vi ser som blir allt vanligare är att man har någon slags avtal med en region eller med en vårdcentral hos en region och får då ta del av offentlig finansiering. Och kan erbjuda det nationellt i hela Sverige och få utomlänsersättning, precis som med vanliga digitala vårdmöten.
Vi ska titta lite mer på det här exemplet som handlar om astma. Och det här är ett svenskt företag som har tagit fram en digital spirometer, en lungfunktionsmätare, och kopplat den till en mobilapp som då ger stöd i läkemedelsbehandlingen. Det är en egenvårdsprodukt för patienten i första hand. Och det här företaget samarbetar då med ett par olika privata digitala vårdgivare. Medicheck och Min doktor. Det man har gjort då hos den här digitala vårdgivaren är att man paketerar ihop den digitala produkten med ett antal digitala vårdmöten. I det här fallet 3 stycken det första året och sen någon form av uppföljning. Och då kan den privata digitala vårdgivaren få tillgång till offentlig finansiering för varje möte som de genomför. Sen vad det här kostar för patienten, det beror lite på var den digitala vårdgivaren har sitt avtal någonstans. Min doktor till exempel, de har en vårdcentral i Nyköping, och Sörmland har i dagsläget ingen patientavgift för den här typen av produkter, så att då så blir det gratis för användaren. Men de får tillgång till offentlig finansiering från användarens hemmaregion. Finns det då något liknande erbjudanden från offentligt driven vård? Ja, till exempel i Region Dalarna, där man tagit fram något som heter Astmakollen, där man använder stöd- och behandlingsplattformen på 1177 för att ge patienterna tillgång till behandlingsplan, instruktioner och sms-påminnelser. Även möjlighet att skicka meddelanden till vårdgivaren och symptomskattning via webben eller i sin mobiltelefon. Vad som inte finns här är den lungfunktionsmätaren. Så det här är från primärvårdssidan. Om vi sedan tittar på sjukhussidan, så har vi lyft fram som exempel KOL-centrum på Sahlgrenska universitetssjukhuset. Det här handlar inte om astma utan en mer allvarlig sjukdom som KOL. Och det här är ett erbjudande som riktar sig till patienter som har varit inlagda på sjukhus. När de sen kommer hem igen så kan de få bli kopplade till KOL-centrum. Där ett multikompetent team, olika professioner, sätts samman runt varje patient. Och de tar fram en gemensam vårdplan som sen kan följas upp både av patienten och av vårdgivaren med ett digitalt stöd som är utvecklat av Frisk i det här fallet. Och samtidigt på KOL-centrum så pågår nu en studie med digitala tjänster för hemmonitorering där man testar olika typer av monitorering i hemmet. Vad som är lite speciellt med det här är att det är en tidsbegränsat erbjudande, så att det är ungefär ett halvår efter det att patienten har haft en sjukhusinläggning som man får tillgång till den här tjänsten. Men sedan är tanken att patienten ska slussas vidare till primärvården. Så om vi jämför lite olika vårderbjudanden inom det här fältet, AstmaCool, och hur ser det ut då från det som kommer från privata digitala vårdgivare med regionavtal och från offentligt driven vård. Så ser vi på finansiering här, så får ju alla de här tillgång till offentlig finansiering på lite olika sätt. Men om vi tittar här på räckvidd och även marknadsföring, så ser vi verkligen att de privata digitala vårdgivarna, de använder sig av den här gränslösheten som finns hos digitala tjänster. De geografiska gränserna spelar ju egentligen ingen roll när du använder digitala kanaler och digitala verktyg, så att de erbjuder ju det här i hela Sverige och kan få ersättning från patientens hemmaregion. Medan när vi tittar på det som erbjuds från offentligt driven vård, så är det ju verkligen regionsgränsen som sätter den yttre gränsen för räckvidden, även hur de väljer att marknadsföra sina tjänster idag. Så om vi bara ska sammanfatta det här lite kort, så ser vi ju att regionerna, de är nu i full gång med att med arbetet kring den här typen av tjänster, att titta på och planera hur de ska förhålla sig till den här typen av tjänster, vilka tjänster som ska erbjudas till vem och hur det här ska ske. Men samtidigt så finns det ju ett
ett antal tjänster tillgängliga nationellt genom privata digitala vårdgivare. Inte bara inom astma. Om ni läser rapporten så ser ni att det finns fler exempel där. Och de privata digitala vårdgivarna kan ta del av den offentliga finansieringen. Så det här väcker ju en del funderingar kring hur den här typen av tjänster ska kunna användas och integreras med övrig hälso- och sjukvård för att skapa största möjliga nytta. Och i sista delen av den här rapporten så lyfter vi en del frågor på sånt som vi tycker behöver adresseras framgent här för att komma framåt på det här området. Och här är några exempel på dem. Det handlar ju om hur hemmonitorering och ordinerad egenvård med digitalt stöd. Om det ska ingå i den offentligt finansierade vården. Ja, det finns ju mycket som pekar på att det är bra att göra det. Men vilka grunder ska det baseras på? Hur ska det erbjudas? Hur kan vi bygga hållbara ersättningssystem för den här typen av tjänster? Hur kan hemmonitorering och ordinerad egenvård utvärderas? Vilka patientgrupper ger störst nytta effekt? Så vilka är det man ska satsa på i första hand? Och sen, hur ser betalningsviljan ut hos patienterna? Nu tog jag inte upp det så mycket här idag, men det finns ju en hel del erbjudanden där patienten betalar ur egen ficka. Antingen direkt eller genom en privat sjukvårdsförsäkring. Och vad händer då med vår ganska högt ställda ambition om att ge en god och jämlik vård till alla patienter i Sverige? Om det här systemet växer. Det var allt jag hade att säga idag. Om ni vill veta mer om projektet och se vad som händer här i slutspurten och även se vad som kommer att hända med våra analyser och våra förslag, tycker jag ni ska följa oss på LinkedIn. Ja, det var allt jag hade att säga. Tack så mycket för idag.